När vi har sovit i skogen, då gäller förstärkt frukost. Jättefina bär fanns det. God morgon! Vi vaknar vid Vuomajoki som vi ska korsa på en bro. Sen ska vi se om vi hittar en stig upp på Blåfjället så att vi kan gå söder om det, uppe på Kalfjället istället för ner i buskarna. Det myggar sig idag. Det ska regna. Det regnar till och från nu. Så vi får se vad det blir för dag. Men vi går till Vuomahytta först. Och så tar vi ett nytt beslut där. Det är ungefär en mil dit. En liten bit efter bron hittar vi en stig som verkar leda upp på Blåfjället. Så nu testar vi det här. Så här långt känns det som ett bra vägval upp på Blåfjället. Slippa gå ner i skogen där det är fuktigt och myggigt. Här fläktar en del men det är fortfarande insekter. Det syns nog på filmen nu. Så här långt har det varit jättefint att gå söder om Blåfjället. Vi är väl halvvägs kanske. Och det har varit tydlig stig hela vägen. Så har vi tagit oss till Vuomastua. Inte kommit in ännu men den ser också jättefin ut. Jag ska erkänna att det är ett par kilometer genom buskagen här. Om man vill gå söder om Blåfjället. Som är rätt otydligt. Men det är inte svårt. Lika fin hytta här som många andra. Men det är den första som det är mycket folk i. Det är ett sällskap på 6 personer här. Vi får se om det bestämmer sig för att regna eller inte regna. Vi väntar här en stund.
blev inte riktigt som vi tänkte idag. För det blåste så hårt så det var helt omöjligt att hitta tältplats. Men till slut så hamnade vi här. Mitt tält är min borg. Det blåste satan i natt igen och det flappar och far. För vi får inte till spänningen riktigt på panelerna. Men det står ju tryggt och fint här och vi har sovit helt okej. Just nu blåser det inte lika illa. God morgon! Temperaturerna har gått ner till väl vad som ska vara mer normalt fjällväder. Det var ju så vansinnigt blåsigt igår så vi vågade inte tälta där vi hade tänkt. Vi fick gå över hela berget och ner på den här sluttningen. Fint här. Men det blåste, jag vet inte om det blåste lika illa, men jag ska inte säga att jag är orolig för tältet längre, det håller upp bra. Men vi får ju inte upp spänningen så att panelerna håller sig stilla. Så att det är ett jäkla flappande och farande där inne när man ska sova. Men det la sig i alla fall på morgonkvisten. Och så fick vi några timmars vila. Idag ska vi ner i skogen mer. Och det kanske kan vara skönt med tanke på omständigheterna. Så dag 7. Jag halkade och gjorde illa foten igår men den känns helt okej idag. Så det ska nog gå till slut i det här också. Vi börjar dagen med ganska lite vind och ändå inga insekter. Och det är fascinerande hur betten som kom redan första kvällen fortfarande är kvar på mina handleder och armbågar. Och varje gång man vaknar på natten, det är helt okej, det kliar inte så farligt. Men så fort man vaknar och börjar fundera på hur man ska vrida sig och vad man ska göra, så plötsligt är ena ärmen uppdragen och så är kliandet i full gång. Och sen går det nästan inte att sluta. Och jag vet inte hur länge det här ska sitta i, men det var de vidrigaste insektsbett jag någonsin har fått, tror jag. Så om vi inte har så fin dag idag, så tackar vi i alla fall för det slipper bli mer av den varan. Nu är de ju mitt på stigen. Där fjällbjörkmätaren har varit i farten blir det lite spöklikt. Vackert på sitt sätt. De ska väl leva de och. Gaskas hytta ligger en bit ner i skogen, men fint med utsikt över vattnet och en mysig altan. Lite äldre hytta känns det som, men väldigt fint här också. Åtta bäddar i den här stugan.
Boken sa att vi skulle ner bland diverse växter. Men den sa ingenting om fjälltolta. Men jag anade att det skulle vara mest sånt. Den här sträckan går i småtrist björkskog. Man får komma ihåg att titta på den fantastiska utsikten emellanåt. Och den djupblå sjön. Så har vi lokaliserat Altevas hytta. Det blir den första hyttan vi stannar på den här turen. Och då är det ju bara lappjord kvar sen. Så det blir ganska mycket tältnätter. Och foten klarade min vurpa, men det gick inte lika bra för höften. God morgon! Vi spenderade natten här på fina Altevas hytta. Lite skumt att den ligger nästan mitt i bebyggelsen, men det var fint här. Och vi fick sällskap av en gröna bandare och en kvinna som är på väg från Nordkap till sydligaste Grekland, en liten ö som är Europas sydligaste punkt. Hon ska vara ute i 1 år på den vandringen. Vi tar det lite lugnare och fortsätter de sista dagarna mot Abisko. Men det blir sannolikt tältnätter framöver. Men så här långt har allting varit fult idag. Och det regnar på oss. Det är första gången jag känner inte så kul på den här turen. Ja, men det var enkelt faktiskt. Dagens etapp som har gått bara uppför har varit så mycket lättare än någon annan vi har gått på den här turen. Och vi försöker dra ut nedgången till, eller resten av turen ska jag säga, fram till Abisko på 3 dagar, inklusive idag. För vi kommer inte hem. Vi får så hemskt många dagar i Abisko när tågen inte går. Men nu går det så ovanligt fort. Så vi vet inte riktigt vad vi ska ta oss för att det här ska ta 3 dagar. Men jag ser där. Om vädret skulle bättra sig, då får vi väl ställa upp tältet och ligga på fjället några timmar helt enkelt. Vi sitter här i solen och har lunchpaus. Så ser jag ju nu att vi har ett helt annat väder bakom oss. Men vi tar ändå en lång paus här och försöker spendera lite tid så att vi ska kunna ägna 3 dagar åt att komma till Abisko. Det går lite för fort idag.
de enda ställena där jag är snabbast. Mycket snabbare. Ledens sista hytta är Lappjordhytta. God morgon! Vi träffade massor av gröna bandare här i Lappjordstugan. Det var rena folkvandringen upp för berget, fast vi inte tycker att vi har sett så många bandare på restnaturen. Nu har vi tagit det väldigt lugnt här på morgonen, för vi vill spendera 2 dagar för att ta oss ner till Abisko, och det är väl egentligen en dagsetapp. Men nu börjar det ner i skogen och ner mot Torneträsk, och ja, det blir lite nya upplevelser när vi har lämnat Kalfjället bakom oss för gott. Så skulle bilden ha varit med Lapporten i bakgrunden. Och där var vi tillbaka i Sverige igen. Röse 272. Pålnostugan, en liten öppen koja som går att övernatta i. Medan man sitter och kikar ut över Lapporten. Jag tyckte att jag var mentalt förberedd på en upp ner sträcka i stenig fjällbjörkskog här på slutet. Men det är verkligen inte min favorit. Det handlar bara om att komma fram. Vi delar ju den här sträckan
på 2 dagar. För vi kommer inte hem, det är lite tåglogistik som inte fungerar. Så för att inte sitta vansinnigt länge i Abisko så kommer vi pausa på mitten här. Och det är väl skönt på så sätt att det inte blir så jobbigt. Men delar vi upp eländet på 2 dagar. Ja. Resten har varit bra. Vi hittade en alldeles strålande lägerplats för sista kvällen också. God morgon! Dag 10, sista dagen på den här turen. När vi går in till Abisko. Vi körde ju, som jag säkert redan har sagt, 2 halvdagar här på slutet. För att inte få så jättemånga nätter i Abisko innan vi kan åka hem med tåget. Men vi hittade ju en kalasfin plats här vid älven och slå läger i natt också. Och som sagt, sista biten in till Abisko nu. Det här söta lilla vindskyddet står ut med sjökanten på en liten udde. Bänkarna är breda nog att sova på, även om det kanske inte är meningen. För det finns inte just några tältplatser. Då har vi kommit in på Rallarvägen, alltså den transportväg som användes när man byggde Malmbanan. Och då passar det väl bra att vi är omgivna av mängder av rallarros. Invid Tornehamns samhälle ligger Rallarkyrkogården med ungefär 170 personer begravda. Tornehamns samhälle fanns mellan 1898 och 1902 när Malmbanan byggdes. Och sammanlagt bodde och arbetade ungefär 2500 personer här uppe. De flesta av de som ligger begravda här dog i en tyfusepidemi 1901. Men även olyckor och självmord skördade många liv. Första kontakten med civilisationen på 10 dagar har vi när vi kommer till Björklidens station. Och Björklidens samhälle såklart framöver. Det är förberett och klart att hänga på ledningarna i träden. Det var faktiskt fint idag på Rallarvägen. Med både kulturhistoria och natur. Rallarvägen, den är helt okej som anmarsch eller avslutning till från fjället. Men det är ingenting jag skulle ge mig ut och gå för dess egen skull. Så där ja, då var vi framme 10 dagar, 18 mil, Kilpisjärvi till Abisko turiststation.
Så där ja. 3 väldigt lugna dagar fick vi vänta på tåget här i Abisko. Och vi var ju inte så actioninriktade och ville gå massor i Björkskogen här. Nordkalottleden är i sin helhet en jättefin led. Jag gillade alla passen vi gick över. Och vill man bo i hytta så finns det ju massor med sådana också. Så nej, så speciellt äventyrligt blev det inte. Allting gick toppen. Tack för den här gången. Ha det bra, vi ses. Hej då!